Oj, vad mörkt det blev plötsligt. Ja, strömmen gick just nu hos mig också. Tur att jag har några ljus här. Bra idé, ljus gör allt lite tryggare. Har du varit med om strömavbrott förut? Ja, en gång hände något läskigt hemma i Västerås. Berätta, jag gillar spännande historier. Jag hörde konstiga ljud när allt blev mörkt. Ljud? Vad för ljud? Som någon som gick i huset fast jag var ensam. Aj då, det låter verkligen skrämmande. Jag tände snabbt en ficklampa och kollade runt. Hittade du något? Nej, men det hördes igen och igen. Jag har också en liknande historia från Stockholm. Berätta, jag är nyfiken. När strömmen gick såg jag en skugga i fönstret. Var det någon där? Jag vågade inte titta ordentligt. Det är verkligen obehagligt med mörker. Ja, men ljuset från ljusen hjälper lite. Jag håller med, det känns tryggare. Varför blir det så tyst när strömmen går? Kanske för att allt ljud från maskiner försvinner. Det kan vara det. Då hör man små ljud bättre. Precis, som när vinden blåser utanför. Eller när grenar slår mot fönstret. Jag brukade bli rädd för sådant som barn. Jag med, men jag lärde mig att andas lugnt. Bra tips, jag försöker också tänka på något annat. Vad gör du då? Jag tänker på roliga saker eller musik. Det låter smart. Jag brukar prata med mig själv. Det är en bra idé. Att prata gör det mindre läskigt. Ja, och ibland berättar jag historier för mig själv. Precis som vi gör nu. Exakt! Det känns tryggare när man delar. Håller du med om att ljuset från ljuset ger värme? Ja, det är mysigt och lugnande. Jag har en favoritdoftljus som hjälper mig. Åh, doftljus kan göra stor skillnad. Vilken doft gillar du? Lavendel, det är så avslappnande. Jag gillar vanilj, det känns varmt. Har du någonsin varit rädd för att ljuset slocknar? Ja, särskilt när det blåser mycket. Då känns det som att mörkret vill ta över. Men vi måste vara försiktiga med ljusen. Så sant, ingen vill ha en brand här. Jag brukar alltid ha vatten nära ifall. Smart, säkerhet först. Brukar du ha en ficklampa också? Ja, och extra batterier alltid redo. Det är viktigt, man vet aldrig hur länge strömmen är borta. Jag minns en gång när det var mörkt hela natten. Hur gjorde du då? Jag läste en bok med ficklampan. Det låter mysigt även om det var läskigt. Ja, det hjälpte mig att slappna av. Jag försöker göra samma sak. Känner du dig trygg när du är med någon? Ja, det är mycket bättre än att vara ensam. Därför är det så skönt att prata nu. Exakt, det gör mörkret mindre skrämmande. Jag tycker om att höra din röst i mörkret. Och jag gillar att höra dina historier. Vi borde göra detta oftare när strömmen går. Ja, en liten tradition kanske. Det låter roligt och tryggt. Jag håller med, vi kan dela fler historier. Nästa gång vill jag höra din läskigaste historia. Och jag vill höra din. Vi får tända fler ljus då. Och kanske ha varm choklad också. Perfekt idé för en mörk kväll. Jag ser fram emot det redan. Tack för att du delar med dig idag. Tack själv, det känns bättre nu. Strömmen kommer nog tillbaka snart. Ja, men nu är vi redo för mörkret. Precis, med ljus och historier.
Det är det som gör det mindre skrämmande. Vi ses snart igen. Absolut, ta hand om dig